Hej allihop! Autoris tillbaka med en Ronja med vlogg. Så nu i det här avsnittet har våren kommit. Så Ronja och Birk ges ut och ser sig om i den nya vårvärlden. Och här får Ronja för sig för att fånga en vild häst och försöka tämja den. Så hon och Birk försöker, eller de lyckas eh, snärja två stycken hästar och binda fast dem. Men det är inte så lätt som man tror att tämja vilda djur Ronja försöker till exempel lugna den med att ge den lite bröd Men det händer att den nästan biter handen av henne Så ja, en läxa för er Det är inte så lätt att tämja vilda djur bara sådär Under tiden ser vi att Mattis och de andra rövarna har lyckas eh, råna en eh, vagn igen och ska precis iväg då Borka kommer med sina rövare. Och han försöker nästan tigga åt sig att få lite varor med tanke på att de inte... De knappt klarade av vintern. Så nu är de flesta av dem väldigt desperata och tyvärr leder det till att en av Borkas rövare tar till pil och båge och siktar. Borka försöker faktiskt stoppa honom. Men lyckas inte så pilen får förbi honom och träffar en av rövarna. Samtidigt går vi tillbaka till Ronja och Birk där de har varit med hästarna hela dagen men de har ännu inte lugnat sig. Och de leder dem till vattnet så att de kan få sig lite att dricka. Och då får Ronja för sig att hoppa på sin häst. Men den kastar av henne direkt och hon åker rätt ner i vattnet och sen springer hästarna iväg så det var lite kul så... Bättre lycka nästa gång, Ronja. Så, ja... Dagen slutar där för dem och Ronja tar sig hem och då ser hon att Sturkas, han med orange-rött hår... Åh oh, nej! Inte den karaktären! Han som har så karaktärstarkt hår! Han har råkat och han fick pilen rätt i axeln så han håller på att vårdas av Lovis Och Ronja håller på att vaka över honom starkt Och ja, önskar honom på bättringsvägen Men vi ser här att Mattis är ursinnig och väldigt ilsken Han är, Har ju bara varit som, om man säger bråk med Borka lite nästan som att det var på narr och skoj. Men nu blir det lite mer grovt och allvarligt så det ser inte ut att bli kul från och med nu. Nästa avsnitt följer upp på att eh, Sturkas håller på att läka sig. Och Mattis igen är väldigt, väldigt ilsken och sitter ner och Ronja försöker prata med honom om det finns något annat sätt för dem att bli sams med Borkarövarna. Och Mattis bara tittar argt på henne och säger som att det inte finns något annat sätt Lovis försöker stödja att det Ronja säger låter klokt men han bara Jaha, är du så smart då? Så han börjar se väldigt hotfull ut Vilket inte är så kul Nåja styrkan blir lite på bättringsväg och kan gå i alla fall så det verkar vara lite bättre Så de ger sig ut igen men nu är Mattis som om de ser Borkarövarna så tar de dem Så... Nu är det krig, så gott som Ronja tar sig ut i skogen och möter upp med Birk och de pratar som om, ja hur den här konflikten påverkar dem, att det förstör deras vänskap och så mellan deras två klaner och vi märker här speciellt nu att dialogen är så japanskt för att vanligtvis i anime så pratar japaner nästan som uttryck och citat som att Ja denna våren skiljer sig som morgondagen på ett träd. Och det blir som skumma pauser lite ibland om de pratar så att det verkligen märks att de citerar någonting nästan. Vilket är både fint och snyggt eftersom det blir lite mer ord, lite mer finare sätt de pratar på än att bara snacka på vanligt sätt. Och de svenska rösterna gör ju så bra de kan för att ändå få det att låta väldigt bra och fint och det tycker jag de verkligen har lyckats med i den här dubbningen. Så igen gratulera till eero och Saltkråkan för att ha fått till det här bra. Så det blir väldigt djupt här hur Ronja reflekterar över att åh hade jag inte haft dig hade jag varit precis som Mattis kanske. Så det är ju sånt här som är värt att tänka på när det gäller konflikter. Bara för att du inte känner någon därifrån betyder det inte att du inte inte skulle kunna bli vän med någon där. Ja, ja. Så... De går skilda vägar hem och Ronja dröjer kvar med tunga steg innan hon tar sig till passet till borgen och där får hon höra att det är goda nyheter där borta. Så hon skyndar sig dit och det verkar vara... Alla verkar väldigt glada och hon... lyfts upp av Matti som är på gott humör igen. Men det är för att han har fångat Birk. Oj då, oj då, oj då. Inte bra. Så de har fångat, bundit och slagit Birk. Så vi är på den delen. Jag trodde inte det här skulle vara förrän vid slutet så... Eh, väldigt illa. Och Ronja kan ju inte hålla tillbaks. Hon måste skrika och <går> förbanna över Mattis. Och han tar den här arga blicken igen. Säger som att... Att han helt enkelt inte bryr sig om vad hon tycker nu. Nu är det här Mattis sätt att bli av med Borka. Använda hans son för att det blir av med honom. Och Ronja svär mot Mattis, förbannar honom. Och Lovis kommer också in och säger åt dem och sticka ut därifrån när hon försöker först. Vårda Birks sår. Men Mattis säger åt henne att inte gör det så... Ja, vi får verkligen se Lovis arg här. Och... Den natten sover vi Lovis ensam och Ronja bara gråter och gråter så... Det börjar verkligen bli tunt nu så vi får se hur går det nu med Birk? Hur går det med uppgörelsen med Borka? I nästa avsnitt av Ronja Animen! Så vi får ses i nästa vloggvideo! då!